När som svångremsledrets stramar så det knakar säljs det öl och socker trots att ingen bakar. Och allt mindre renat akvavit och Skåne köps i Hässlegården, Tving och Nötabråne. När som Bildt och Wibble sparar är det vi som oss försvarar med en egen form av skattepolitik. I garaget puttrar mäsken och den hemmagjorda bäsken bryggs i kärl som görs vid Celsius fabrik. Ja. Är du med nu då? Ja visst. När vi slinker genom vakten är det bäst att hålla takten så att ingen bas kan se. Vi har svetsat, vi har fogat, riktigt duktigt har vi knogat. Vi har gjort ett krispaket. När de stora snor miljoner tar vi ut små provisioner. Utav kroppar, rör och kärl av rostfritt stål. Ja. Vi lyssnar nu. Ja, lyssna. När de jagar oss som sliter oss som knägar mens de själva sitter där och degar. Ja, och då kan väl ingen tycka att det gör något om man målar köket hemma militärgrått. Att lagra färg är inte billigt men vi hjälper mer än villigt med att reducera burkarnas volym. Nu när vi ska bli privata får vi inte vara lata med att krympa ner vår statliga kostym. Liten ska den bli. Häng med. Ja. När vi smiter genom vakten är det bäst att hålla takten så att ingen baus kan se. Vi har samlat plåt och brickor, vi har fixat större fickor där vi bär vårt krispaket. När de stora slår miljoner tar vi ut små provisioner utav koppar, rör och kärl av rostfritt stål. Ja, ah, det är vi värda tycker jag. Det tycker jag med. Lite, nu ska vi... Ska vi göra? Nu ska vi sitta kvar. Ska vi jobba eller? Lite? Det är bara en halvtimme kvar till nästa fika. Ja, ah, nu. Vi kan väl byta miljö lite, köra en sväng. Ja, nej, fan, jag tycker du ser lite blek ut. Ja, faktiskt. Ja. Lägg dig ner här om. Ja, jag tror vi fick en släng av afasi, du. Ja, ser jag lite olig ut? Ja. Jag kör dig, Arne. Ja, men du har ju druckit, ja.